God morgon internet. En sak idag ska handla om det tal som Mark Zuckerberg höll på Georgetown University den 17 oktober. Nu för 3 dagar sedan alltså. Och jag hade tänkt att jag skulle kommentera det dagen efter, men jag ville invänta lite reaktioner. Så nu är det söndag eftermiddag. Jag sitter på Kastrups flygplats och är på väg ut. Och har nu egentligen fått liksom samlat ihop vad jag tycker och tänker om det här. Och jag vill börja med att be dig att läsa eller lyssna eller titta på hela det här talet. Jag tror vi kan åtminstone föra fram argumentet att Mark Zuckerberg är världens mäktigaste man just nu. Och får han möjlighet att prata till dig i 20-30 minuter, jag kommer faktiskt inte ihåg hur långt talet är, om hur han ser på världen, hur han ser på framförallt din röst och vår yttrandefrihet, så tycker jag det är viktigt att lägga den tiden på att skapa sin egen uppfattning. Så att jag kommer ge en liten kort sammanfattning och sen kommer jag ge mina reflektioner på det här. Och det första jag kan säga är att jag satt faktiskt med Jesper Åström på eftermiddagen innan det här talet och så frågade Jesper mig vad jag trodde han skulle säga. Och jag var nog så här lite negativ för en gångs skull och ganska övertygad om att han skulle backa på idén om den här relativa yttrandefriheten som faktiskt finns på Facebook idag. Helt enkelt för att det är inte värt det, trodde jag att han skulle komma fram till. Och det kommer en förklaring på det längre fram i det här. Men jag blev positivt överraskad. Han backar inte en millimeter skulle jag säga, utan man kan säga, han beskriver det så här, jag ska läsa en liten del av det. Han säger, today we are in another time of social tension. We face real issues that will take a long time to work through. Massive economic transition from globalization and technology. Failout from the 2008 financial crisis and polarized reactions to greater migration. Many of our issues flow from these changes. In face of these tensions, once again a popular impulse is to pull back from free expression. We're at another crossroads. We can continue to stand for free expression, understanding its messiness, but believing that the long journey towards greater progress requires confronting ideas that challenge us. Or we can decide that the cost is simply too great. I'm here today because I believe we must continue to stand for free expression. Och här har man liksom pudelns kärna lite grann. Stor kostnad är att fortsätta försöka få det fria ordet och få plats på Facebook, men samtidigt så tycker han då att det är värt det. Så grunden är att man kör på som nu, alltså man vill låta plattformen vara en röst för så många som möjligt. Man erkänner att yttrandefriheten inte är absolut och att det kommer att vara en fortsatt hård kamp mot att dra de här gränserna, men att man bland annat hoppas också att den här Oversight Committee som vi har pratat om tidigare ska kunna hjälpa till. Men man drar också, man är tydlig här med att dra den här hårda linjen i sanden där man säger att vi kan inte acceptera real harm. Alltså där kommer man att vara oerhört snabb. Man vill inte se ett nytt Myanmar. Man vill inte se livesändningar ifrån terrorattacker. Man vill inte se människor som skadar sig själv eller andra på den här plattformen. Så man liksom real harm boxar man in och säger där har vi nolltolerans. Men utöver det sen så kommer allting att fortsätta vara den här gråskalan när man då tippar över. Och tydligt exempel tippar över till det fria ordet, alltså att tillåta. Man tippar över till en tillåtande hållning skulle jag säga. Och ett aktuellt fall nu, det är ju det här med politisk annonsering där bland annat Warren har försökt göra en stor sak i USA av att Facebook har sagt att när det är någonting som är uppmärkt och flaggat som politisk annonsering så kommer inte vi att gå in och döma av om det som står i annonsen är sant eller falskt. Och det är ju då vissa politiker i USA som tycker det här är fullständigt vansinnigt. Men om man tänker på det, för det första så han tog upp det specifika fallet och sa att det vore väldigt enkelt för oss att förbjuda all politisk annonsering. Men dels är det ju fruktansvärt svårt att dra gränsen för vad det är politisk annonsering. Det är helt uppenbart att det bara skulle gynna de som redan sitter på den politiska makten, alltså den som vill upp och utmana makten hade inte kunnat köpa sig in i plattformen på det viset. Men framförallt så säger han så här, den tredje punkten som jag tycker är supercentral. And while I worry about an erosion of truth, I don't think most people want to live in a world where you can only post things that tech companies judge to be 100% true. Är ni med på vad han säger här? Han slår alltså lite grann mot sin egen plattform, mot sin egen förmåga att göra de här avgörandena. Så det är liksom så, vi kommer att fortsätta försöka hitta den här balansen och vi vill väga över mot en tillåtande plattform och det är tumme upp på det. Om jag då ska göra lite andra reflektioner ifrån det här så kan man konstatera att
i de som betraktar det här så får han rätt mycket stryk för att han sätter sig på höga hästar, att han till exempel refererar till Martin Luther King och så vidare. Men när jag lyssnar på det och läser det i efterhand, jag har läst det ganska många gånger nu, så känns det ju inte som att han försöker jämställa sig med de här stora frihetskämparna, även om jag tror att historien kanske kommer att döma honom till att vara en av dem ändå. Men i alla fall, utan vad han säger är att vi ska lära av deras historia. Vi ska lära av den kampen som till exempel medborgarrättsrörelsen i USA har gått igenom, och hur historien lär oss att det fria ordet alltid utmanas i de kraftsamlingarna som sker runt en stor samhällelig förändring. Därmed kan jag hålla med om att han bör inte skönmåla sin egen historia. Jag menar, när han satt där på college en gång i tiden så var det ju inte så att han drömde om att han skulle liksom göra demokratiskt gott för världen och sådär. An open and connected world, som jag tycker fortfarande är en bra tagline, den kom lite senare än så. Så att, lite ödmjukhet mot sin egen historia kanske. Sen tror jag att någonting som han pratar om och som vi måste ta på allvar är den här idén om att försöka flytta filtret mer till den mottagande sidan. Vi kan inte låta den mest restriktiva idén om vad som är rätt och fel och rimligt att säga och så vidare få lov att avgöra vad som ska sägas. Om du har 2,4 miljarder användare på en plattform över hela världen, så kan du vara ganska övertygad om att någon kommer att bli förnärmad av vad som helst som någon annan säger på den plattformen. Och då måste vi liksom försöka lyfta det här till en lite högre nivå. Och jag kan också säga att jag vill se mindre av amerikansk moraluppfattning på den här plattformen och inte mer. Och just nu är jag på väg till Dubai, och jag skulle verkligen inte vilja att en relativt repressiv regim som Förenade Arabemiraten ska vara den som får lov att sätta agendan för vad som ska sägas på Facebook. Och så. Utan vi måste förstå kraften i det fria ordet. På tal om att det är väldigt USA-centrerat runt moralfrågorna och sådär, så är nästan alla resonemangen väldigt USA-centrerade. Jag hade gärna sett mindre av det, men jag kan förstå att han trillar dit, för att i ljuset av att man nu valde att placera Libra i Schweiz till exempel, så har man ju fått oerhört mycket stryk på hemmaplan, så att jag förstår att han inte vill kratsa för mycket i det såret. Men att vi över tid här med en internationell oversight committee och så vidare kanske kommer kunna se en förskjutning av moraluppfattningen i Facebooks community standards. Många externa kommentarer handlar också om den här idén om Facebook som en grogrund för mobbar, och att man lyckas liksom samla väldigt högröstade och arga krafter liksom, som blir en sån här invånarmobb liksom, som drar iväg och gör kaos med samhället. Och det är klart att det är en del av problemet, men det finns flera sidor av den saken. Det ena är att vi naturligtvis ibland tycker det är bra om människor kan gå ihop och arbeta tillsammans på att försöka förändra någonting. Det är en del av det vi vill uppmuntra. Och att det då ibland blir fel, det måste vi ju liksom försöka hitta andra metoder att motverka. Där vi liksom, ja, kanske vi som vill gott blir bättre på att använda plattformen istället för att backa undan från den. Det kan vara en sak. Sen vet jag också att Facebook arbetar ganska mycket med någon slags, jag ska inte kalla det för trust rank, men att man ska få, det var väl Jerry Silver som tog upp det tror jag, att liksom man ska försöka identifiera de individer som är goda krafter som kan få större genomslag utan att behöva binda en hel folkrörelse mot sig. Lite grann så att man ska kunna spotta Martin Luther King redan på vägen upp, och redan innan han har liksom samlat hela medborgare rättsrörelsen runt sig, så har man liksom upptäckt att här är någon som borde ha en större röst och sådär. Och jag är med på den idén. Jag stöttar den. Jag vet att man arbetar på det, men samtidigt så vill jag ju dra en varningsflagga här också, för att det finns ju individer i det fysiska samhället som har stor påverkan idag, som man då skulle kunna tycka automatiskt skulle ha en högre röst. Men jag vill i alla fall inte att Trump ska ha en högre röst i våra digitala och sociala medier bara för att han råkar vara president. Ni förstår den här balansen, va? Och sen en sak som skaver det i de här kommentarerna, det är att så många verkar utgå från att Mark Zuckerberg är en und och liksom så här ensidigt kapitalistiskt driven människa liksom. Så jag förstår inte det resonemanget. Jag menar, han har alla pengar i världen, han har all makt i världen, han behöver liksom inte fortsätta och arbeta i den riktningen, att liksom befästa sig själv. Och om du går till dig själv, om du hade varit i hans position idag, är det det som hade varit din drivkraft? Eller hade du på riktigt känt att nu har jag liksom, jag har två barn, jag har bättre möjligheter än många andra att sätta mig in i hur hela världens utmaningar ser ut och så vidare. Skulle du inte använda den kraften till att försöka göra gott? Men klart du skulle göra. Och jag tror faktiskt samma sak om Mark.
En annan sak som stör i kommentarerna är att många av de som kritiserar Facebook, de verkar ha noll koll på vilka utmaningar det är att köra en plattform av den här storleken. Och om vi tillåter debatten att alltid handla om de här små anekdotiska berättelserna som är en liten bråkdel av hela plattformens arbete, den lilla bråkdelen som man misslyckas med, då kommer vi aldrig få en vettig diskussion om det här. Summa summarum, jag tyckte det var ett bra tal. Jag tycker att han växer som människa och någon slags makthavare för varje gång jag ser honom. Det är inte så att det inte finns saker som ska vara, jag har listat några här, men jag gör mig ingen som helst förmodan att veta bättre än vad Mark Zuckerberg vet i någon av de här frågorna. Så ni får ta mina tankar för vad de är. Jag skulle vilja avsluta med vad han sa som sist. Han sa så här: det här är bra. The future depends on all of us. Whether you like Facebook or not, we need to recognize what is at stake and come together to stand for free expression at this critical moment. I believe in giving people a voice because, at the end of the day, I believe in people. And as long as enough of us keep fighting for this, I believe that more people's voices will eventually help us work through these issues together and write a new chapter in our history, where from all of our individual voices and perspectives, we can bring the world closer together. Det här är bra och det här är rimligt, och det som jag tror är jobbet för väldigt många människor att acceptera det här, det är att det lägger tillbaka en stor del av ansvaret på dig. Plocka nu in de här frågorna i din circle of influence och se vad du kan göra för att med de här möjligheterna som bas göra världen till en bättre plats. Gör det istället för att gnälla. Skulle det kunna vara någonting? Det här var En sak idag med mig, Joakim Jordenberg. Långt som ett ösregn. Imorgon blir det kortare, jag lovar.